Passa lite grann med Sarota precis före Linn när hon nu sticker upp för backen och sen ska svänga vänster in på upploppet. Och frågan är vem som gör det här bäst nu då. För Linn nu attackerar Linn och så är de sida vid sida. Och det är fortfarande Sarota. Ah, de kör sida vid sida hela vägen in där. Jag vill inte säga, låt oss. Särskilt starten.